Ja, precis. Så du inte tittar så mycket ner utan mer så att du får glimten i ögat. För. Jag tänker in i min egen värld. Ja, det kan jag. Okay. Nu ser jag att du har en glimt i ögat. Här. Just det. Ja, nu ska vi sitta fast. Smidigt smart. Ja, men det var ju nollgradigt. Ja, men det här ljuset ser väl ganska bra ut. Från media typ. Så. Jag tänker på när jag kommer in i bild. Det räcker. Det var att jag sitter ut på lägger mig ner. Eller? Ja, okay. Det räcker. Slit 6, 12,5A, tagning 4. Varsågod! Shower! Jag gick ifrån. Ja, det är inte samma sak. Nej, mycket. Skulle kolla bara. Har ungefär samma blick som du hade förut. Det är ganska intryckslöst. Du ska inte visa så mycket känslor överhuvudtaget. Nej, så det blir en två steg ner som repat ner så. Ja, precis. Thanks. Jakob. Nej. Jakob. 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 Du har så är det den hon har beställt från Alibis. Han är en man använd av Gud. I hans möten upplever många hälsa och läkedom som svar på bön. Men själv är Rolf Karlsson blind. Han lever rent fysiskt i en värld av mörker. Men också i det mörker som finns det ett ljus. Åh, vad vackert. Ja. Och då är det mycket skärpa som ska vara. Om du tar bort håret här. Ja. Det är en ondskefull flick då. Vänta, men så, hur ondskefull ska vara? Det skulle vara mer likgiltig än så här, inte okej. Okay. Testa att kolla in i den här kameran och ge en ondskefull blick. Men där är en bra ja. Kan du öppna dörren? Vem är det? Jag heter Cecilia Hagström. Jag tog hand om din far de sista åren. Jag har lite saker här som han ville att du skulle ha. Jag vill inte ha något. Jag har förstått att er relation inte var den bästa, men han... Jag vill inte ha något. Stick härifrån. Så. Du går in i det. Ja? Kan du öppna dörren? Vem är det? Jag heter... Cecilia Hagström. Jag tog hand om din far de sista åren. Jag har lite saker här som han ville att du skulle ha. Jag vill inte ha något. Jag har förstått att din relation inte var den bästa. Men han! Jag vill inte ha något! Stick härifrån! Jag gömmer det bakom sängen.